Blipp. En tandbiljett till bingon, tack. Nej! Hoppsan hejsan. Nu ska ni två lyssna på mig. Jag vill inte att ni ställer till med en massa problem. Jag förstår inte vad du pratar om. Vilda makten! Den här platsen ledig, raring. Nej, slå dig ner. Vart är du på väg, vännen? Jo, jag ska till museet. Då borde du ha tagit buss 19. Då kommer man dit snabbare. Nej, Agda. Man tar buss 21. Du vet inte vad du pratar om. Ärligt talat så tog jag den här bussen för att jag är hemligt förälskad i busschauffören. Ja, så säger du det? Är han inte lite väl hårig? Inte för mig. Men det är ju strålande. Ni två kan gifta er och få bussbebisar. Jag ska prata med honom. Stopp! Jag är inte redo att berätta det än. Men det måste du. Vi är snart framme vid din hållplats. Men allvarligt. Jag ska berätta. Jag behöver lite mera tid bara. Nåväl, vi kan sakta ner bussen åt dig. Stanna vid nästa hållplats. Men nästa hållplats är korvkiosken. Jag trodde ni skulle på bingo. Nej, jag är sugen på varmkorv. Okej. Sådär då. Dörrarna öppnas. Tack så mycket. Jag har ångrat mig. Jaha, okej då. Dörrarna stängs. Stanna vid nästa hållplats. Men nästa hållplats är biblioteket. Ja, jag behöver en kokbok. Okej. Dörrarna öppnas. Varsågod. Just det, jag kan inte läsa. Passagerare ska bara plinga om de har tänkt att gå av. Är ni med på det? Säg att du älskar honom. Nej. Vad menar du med nej? Jag menar ja, vi är med. Bra. Dörrarna stängs. Nästa hållplats är motorcykelbutiken. Åh, bra. Va? Ska du köpa en motorcykel?